Hej, jag heter Jack. Jag gillar att spela dator. Du, vad gör du? Vad gör du? Inget. Något gör du. Nej. Vad är det här? Jag spelar inte in till YouTube om det är det du tror. Gör du inte? Nej. Det står YouTube med stora bokstäver där och sen du spelar in med webbkamera. Nej. Out! Vad gör du? Nej. Out! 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 Åh! Bra. Detta är ju barn. Detta ska inte barn kolla på. Ja.